Men hallå där. Halloj! Välkommen till Mellanautomatplanta. Med mig Niklas. Och mig Niklas. Vad är Mellanautomatplanta? Det är en talkshow. Åh! Jag vet. Internationellt och fint. Ja. Där vi svarar på tre frågor från internet. Internet bra. Internet är bra. Det är mycket frågor på internet. Allt djupa på internet är sant. Yes. Eller när just det. Så när vi säger det så. När vi säger det. Det är 90%. Vad har vi för frågor då? Vi har tre olika frågor. En som vi hittar i vårt forum, en som vi hittar i ett annat forum och en tredje som vi hittar i ett annat forum. Så att vi försöker fånga upp så många som vi kan från vårt eget hemmaodlat-gruppen. Ja. Man kan mejla också eller ställa dem på YouTube direkt om man känner för det. Tack gärna, mellan en tomatplanta. Precis, mellan en tomatplanta. Mellan. Men vi börjar med vår egen fråga. Rätt så specifik. Kan man flytta en hydroponisk odlad tomat till ett akvaponikssystem? Alltså ett odlingssystem med fiskar istället. Ja, det kan man. Varför kan man det? Ja, ett så är det ju samma tillförsel av, av näring och vatten. Det är bara att det är lite olika form på näringen. Så att jag skulle absolut säga att det är görbart. Absolut. Ja. Jag håller med Niklas. Det var liksom, jag tror det fanns en oro kring salinitet och så här, och det, när det är ingen jätteoro, är du extra nojig så kan du alltid skölja av det lite, men precis, skölja av rötterna. Det behövs inte, det kommer funka jättebra. Bara stoppa i det. Det enda som är det är väl om du har en enorm planta så kan den bli lite chockad. Så att den kanske hänger lite i början, så ställer den inte allt för ljust direkt, utan låt den återhämta sig lite skuggigt läge först. Så ja, kör på. Kör på. Enkel fråga. Sen så en annan fråga som dök upp, någonting som vi själva har stött på här i vårt växthus, det är när en tomat spricker. Och då pratar vi inte om pistillröta. Nej. Vad var det pistillröta för någon som har pistillröta för dem som inte kommer ihåg det svaret är ju när tomaten i detta fallet blev muggig. På pistillen. Alltså. Muggig är en vetenskaplig. den får nekros. Den dör världsdöd. Ja, precis. Yes. Ja. Jag tror de flesta förstår muggig faktiskt. Du måste förstå att detta är en nationell publik. Så det är inte bara Skåne här. Vi är ovanför. Den där stöt. Den är muggig. Den är muggig. Den ser ut som att den har blivit stöt på undersidan. Ja. Den är mjuk och den är brun och så. Men det var inte det vi såg här. Utan såg vi att snarare för vissa tomater, rätt så naturligt, har vi de här skårorna kan man ju säga. Ja. Alltså åsarna. Ja. Och då har man sett att det faktiskt spricker i de här åsarna och det blir svart. Det har vi sett där också. Mm. Och det som händer då det är ju att tomaten spricker upp oftast på grund av temperaturskiftningar. Ja. Och det svarta är tillväxt. Mm. Som jag ser det. Alltså någon form av svampmögel, ett angrepp. Mm. För att det öppnats upp en inkörsport. Ja. Ett sår helt enkelt. Ja. Och i alla sår så kommer det lätt skit. Yes. Mm. Så att skär bort den biten. När du äter dem. Ja. Inte när man sitter på plantan och du vill att den ska fortsätta växa. Nej. Utan när du har... Men man kan säga att försök ta gärna in tomater innan de spricker om det går. Och när det väl börjar spricka så ta gärna in den och låt den eftermånga inne snarare. För att i växthuset så... Det fortsätter ju oftast med den temperaturskillnaden om man inte har... Och det är ju väldigt fuktigt och ja. Så att, absolut. Men det händer och det bästa sättet att undvika det på det är att försöka ha mer jämnt klimat. Jämnt temperatur helt enkelt. Mm. Sen kommer vissa sorter vara mer benägna. Det får man helt enkelt leva med. Ja, visst, tomater säljer du väldigt mycket för. Precis. Mm. Det var två frågor. Två jättebra frågor. Tack så mycket internet. Då har vi tre. Sista frågan, och den här tog vi också upp därför att imorgon så har vi faktiskt en kostnadsfri föreläsning om växtbevisning. Mm. Och det finns, jag ska inte säga att det finns mycket platser kvar, men det finns platser kvar. Vad är imorgon då? Imorgon torsdag den 1 oktober. Missar man det tillfället så kommer vi försöka anordna fler senare också. Mm. Där vi går igenom, och det är det gråhuset i Alnarp. Yeah. 17.30 började. Och det pratar vi växtbevisning. Måste anmäla sig. Du måste anmäla sig på hemsidan, grohuset.se. Yes. Ja. Så till frågan. Tomat, gurka, mm. lättlist. Mm. Vad är bäst?
Hur gör jag? Ska det vara så här? Ska det vara så här? Så här? Hur ska man? En LED-list är ju absolut, skulle jag säga, lättast och lägga den på höjden. Mm. Eftersom du då får kanske ut mer av belysningen på hela pannan. I alla fall ena sidan. I alla fall ena sidan. Överlag skulle jag ju säga att ska du ljussätta fruktsättare inomhus så bör du nog kanske tänka lite mer kräm i din belysning än en LED-list. Mm, det beror på stark LED-list, det vet vi ju inte. Nej, men om vi tänker oss en sån här LED-list som är här så är det lite svagaste laget om man tar en väldigt liten tomat. Ja. Vi gjorde ju dock en rätt så kreativ sak när vi odlade gurkor i källaren i Malmö. Då hade vi lysrör. Mm. Istället. Så vi hade två stycken lysrör som vi hade som vanligt, horisontalt. Och sen så tränade vi gurkan att gå under det istället. Horisontalt under belysning. Och det går lika bra med en LED-list. Ja, om man har plats för det. Om man har plats för det, ja. Vill man, och sen kan man då kanske inte träna tomaterna på samma vis. Det har vi inte provat, så det ska ja, lite... Alltså, de är ju lite mer... Det tomater. Ja, de är lite mer svåra att böja jämfört med en gurka. Men det är inte omöjligt, men det är svårare, skulle jag säga. Jag hade nog hellre i så fall gått på en mer kompakt tomat. Och kört den istället för att försöka tänka en högväxande tomat. För att du kan annars ge alternativet att du faktiskt då, om du nu tänker att du har en tomat, att du faktiskt tar en LED-list så du skapar liksom ett ljuston. Jag skulle nog säga att en LED-list oavsett styrka är snålt. Om vi pratar om här, vi pratar amatörmodeller, inte proffsmodeller. Men det är fortfarande en LED-list. Ja, så är det ju. Alltså, du tänker på teckningsytan. Ja, för att har du tomaten här och har en LED-list så här så har du väldigt mycket spill. Ja, det var det vi pratade om att göra sådär. Och då är den enda nackdelen som jag ser det är att du får bara en sida. Ja. Du har väldigt stort, så fall kan man kan beskära den sidan. Men... Och då återigen blir det för lite ljus eftersom du bara får på en sida. Du kan ha LED-listor på båda sidorna. Jag skulle nog ändå försöka och hitta en belysning som kanske är lite mer, inte så långsmal utan kanske mer fyrkantig och för att den växer för högt. Alltså den kompakt sort, ja. Så okej. Vi har lite olika synder. Min rekommendation. Så får man välja vilken man vill. Ja, shit. Okej. Okay. Så ja, om jag hade odlat gurka, så om jag hade utrymmet så hade jag försökt träna den och ha en list horisontalt. Där är vi helt ense. När det kommer till tomaten så hade jag, om jag ville ha en högväxande så hade jag försökt bygga någon slags ljuston med i alla fall ett par olika lister som kunde täcka den. Ja. Alternativt så hade jag velat ha en kompakt sort, en starkare platta som belöste den enskilda tomaten. Ja, men då är vi helt överens. Vi bara pratar olika språk. Ja, precis. Så kan det vara ibland. Så tre jättebra frågor. Och tre ännu bättre svar, tycker jag. Det var inte förvirrande någonstans. Någonstans är det tre fjärde. Ja. Men om man tyckte att det här var en ganska skojig sak. Ja. Om man liksom vill... Och svar på sina fantastiskt bra frågor. Yes, då ställer man dem. Man kan ställa dem i Hemodlat Grovhusets Facebookgrupp. Ja. På Instagram. Ja. YouTube. Ja. Maila dem. Ja, det är väl de smidigaste sätten skulle jag säga. Ställ dem på YouTube kan man också göra. Men tagga gärna mellan en tomatplanta så vi vet att ni vill att vi svarar. Precis. I det här formatet. Precis, för där är ju andra som kan svara på de här forumen också. Men vill ni att vi ska svara? Så att du vet att det är sant. Så, till 90%. Super. Ha det grönt. Ha det grönt. Hej.